liten hallvideo till er. Det är inte något stort alls. För er som följer mig på min Instagram och min blogg så vet ni att jag var i Västervik för några veckor sedan när den här videon kommer upp, ingen aning. Och jag köpte lite saker, det var jättedålig shopping jämfört med vad jag brukar komma ihåg det. Och så kanske jag också när man växer och hittar nya intressen och nya roliga saker man handlar. Ni kanske inte vet det, men Dollarstore finns inte i Stockholm. Finns det och jag har totalt missat det så får ni kommentera. Men i alla fall, någonting de har där som kostar skjortan och halva armen i Stockholm är Batiste Dry Shampoo. Så först så grabbade jag tag i deras Deepen... Vad pratar jag om? I deras Dark and Deep Brown, vilket är bra för de som har mörkt hår så att det inte blir den här vita pudergrejen i håret. Sen så köpte jag två andra med doft och då var det Fruit and Cheeky Cherry, vilket ska dofta körsbär helt enkelt, och det gör den. Den doftar jättegott, den här är tyvärr inte för mörkt hår så att använder man de här på fel sätt så kan man få grått hår, om ni förstår vad jag menar, om man är mörkhårig. Men man får vara försiktig när man använder dem. Och sen så köpte jag även Tropical Coconut and Exotic Tropical heter den faktiskt. Den här doftar supergott, det här är min absoluta favorit. Åh gud, speciellt i sommaren, alltså kokosnöt, amazing! De här kostar i alla fall 40 kronor styck. 40 kronor styck på Dollarstore, vilket är sinnessjukt. De kostar det dubbla i Stockholm, alltså. Mm. Inne på Dollarstore så köpte jag också några enkla såna här basic örhängen. De här kostade 20 kronor, jag vet inte hur många par det är, ni får räkna om ni vill. Det är 12 par i alla fall, jag räknade. Och det är inget speciellt örhäng, kostar 20 kronor. Så att jag kan slänga ut de här, sprida ut dem lite i olika väskor och så. Så att jag alltid har med mig örhängen när jag drar ut, för att girl got this problem. När jag sätter upp håret då måste jag ha örhängen i, för att jag vet inte, känner mig naken annars. Sen köpte jag också såna här lip stickers. Tyckte de såg roliga ut, det var 2 för 10. Då köpte jag den här med leopard. Och sen så köpte jag den här som jag inte vet vad jag ska kalla mönstret. Men jag tyckte de var billiga och roliga. Och sen tänkte jag väl mer på er egentligen, om ni ville se att jag provade de här. Om ni vill se att jag ska... Va? Om ni vill att jag ska prova de här i video. Jag köpte fler blommor, gjorde jag. Ännu mer blommor, I love it. Om ni har sett min vlogg på... Om ni har sett min vlogg från Västervik så har ni redan sett dem. Om ni inte har sett den så... Det är bara klicka och så kommer upp ett nytt, en ny ruta och så kan ni kolla vidare på den här och sen gå tillbaka till den här videon. Men jag köpte blommor och jag är troslös idag. Nej, det är jag inte, jag har inga byxor på mig. Trosor har jag. Men loss! Nej! Drog jag sönder den? Gjorde jag det? Jag fixade med Karlssons kalasklister sen. Jag köpte blommor. Jag vet inte. Jag älskar att ha såna här fejkblommor inne i mitt rum. Jag tycker det skapar så mycket mer stämning i det. De här har jag köpt på Rusta. Men de här köpte jag på Dollarstore och en ser ut så här. Jätteroligt. Och den kostade 30 kronor och jag köpte 4. Och sen köpte jag den sista som utav de här. Den såg ut så här i alla fall. Som jag tänkte blanda i. Och den kostade också 30 kronor och... Och jag slummer. Det var det jag köpte från Dollarstore. Sen var jag inne på en butik som heter Lager 157, finns inte heller i Stockholm, inte nära Stockholm på det sättet i alla fall, så man kan ta sig dit utan körkort. Och jag köpte inte alls mycket där, jag har 2 saker vi säger. Kul va? Jag köpte i alla fall 2 par briller. De är likadana fast olika färger. Jag har först de här beige som jag är helt dökär i. Och sen har jag de här svarta bara för att svart funkar till allt. Jag tror att de här kostade 50 kronor styck. Jag tror att det var 2 för 100. I alla fall, sen var vi inne på Netto tror jag matbutiken heter. Och då hittade jag bara en sån här förpackning med 85 hårsnoddar i. Och greppade tag i den. Jag tror den kostade typ så här 30 spänn eller något. Sen så fick jag tillbaka en sak från mammas kusin. Några som jag har haft uppe hos henne i... Ja, jag tror att det var 10 år sedan som jag råkade glömma den här saken där. Så fick jag tillbaka den och oh my god, vilket moment. I den här VHS-filmen som heter Grynet. Är det bara jag som älskade Grynet när jag var liten? Alltså oh my god. Synd att inte vi har VHS hemma. Jag ska försöka få över den här till DVD-skiva. Jag kan inte prata. Jag ska försöka få över den här till DVD-skiva.
Jag ska försöka få över det här till en DVD-skiva i alla fall. Så att... Fan! Den har legat hemma hos henne i säkert mer än 10 år. Och jag har varit helt så här: oh my god! Jag vet inte. Det här är my childhood. I en liten plastlåda. Så det var egentligen det enda jag köpte och fick tillbaka. Vi var bara där i 4 dagar och sånt. Men som sagt så kommer att bloggen och det ligger länkade i beskrivningen. Och jag tror att det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Det var lite kortare än vanligt. Kanske inte för att jag pratade så jäkla mycket. Men det var allting för den här gången. Och vi ses nästa gång. Va? Jag har glömt bort mitt outro. Så vi ses i nästa video. Bye! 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 Bye!